Hej allesammans och välkomna tillbaka till årets lyxigaste adventskalender skulle jag säga. Det här är inget mindre än Liberty's adventskalender och Liberty är en riktig lyxaffär i Storbritannien. Kruxet med den här videon är att det är inte min kalender. Det här är min vän Emma som jag brukar prata om ibland. Parfymfreaket, min gamla chef. Det är hennes Liberty-kalender och hon ska ha den här i december och öppna den i december. Men hon fick så trevligt för sig att dela med sig av den till mig. Så den här kommer jag behandla med extra mycket kärlek, men herregud. Jag fick inte tag i någon själv, men jag är jätteglad att Emma som faktiskt ville ha den som sin adventskalender har fått tag i den. Snarare än mig då som inte kan behålla allting. Så jag kommer ta extra god hand om den här. Och skillnaden i den här videon är också att jag kommer stoppa tillbaka grejerna fint i lådan. Stoppa tillbaka dem i lådan. Och sen så ska jag wrappa upp den här och åka tillbaka med den till Emma. Så ingenting av det här kommer jag behålla. Ingenting utav det kommer ni få. Ingenting kommer jag sälja etc. Utan det här är Emmas grejer. Bara så att ni vet det. Men jag ville jättegärna dela med mig av den. Och när Emma så snällt erbjöd sig så tänkte jag att det blir jättekul. Prenumerera om du inte redan gör det. Utöver den här så har jag öppnat över 65 andra adventskalendrar som jag är ägare till. Så missa inte det. Vi börjar i alla fall. Förlåt, men hur jävla vacker. Den här kalendern är inte billig. 5000 kanske. Eller galet mycket pengar i alla fall. Så ja, bara så ni vet. Den här brukar säljas ut på ett kick också. Vi börjar med lucka nummer 1. Nu slängde jag direkt Emmas kort på marken. Jag ber om ursäkt Emma, jag ska ta hand om den. Och så letar jag då lite fint reda på lucka nummer 1. Och i lucka nummer 1 så är det Avedas Botanical Repair Strengthening Leave-In Treatment. Och det här är alltså en hårtreatment, jag kommer stoppa tillbaka medan jag pratar. Det står också små kort vad det är för någonting. Och det här är alltså en produkt som är detangling, strengthening och restorative. Man lämnar kvar den i håret då. Och det är tydligen verkligen en SOS Repair Remedy for Damaged Brittle Strands. Jag tror att det kan passa Emma bra. Hon har lite lockigt hår. Så jag tror onekligen att det kan funka bra. Så då stoppar jag tillbaka den här lite grann så att ni inte blir rädda. Lucka nummer 2, den är lite tillbucklad. Jag tror att det är för den här är lite för lång liksom. Produkten går inte riktigt ner i den här lådan. Men i den här lådan så är det från Venn. Deras Age Reversing All-in-One Concentrate for All Skin Types. Och det låter ju onekligen spännande. Det här är ett multi-correctional anti-aging formula. Applicera 3-4 pumpar morgon och kväll. Då kommer inte den här räcka länge om det är 3-4 pumpar. Och den hjälper då att återfukta, jämna ut, ge lyster och jobbar även mot synliga ålderstecken. Spännande, undrar om det är vitamin A i den här då antar jag. Peptider ser jag lite grann, jag ser lite shea butter, mycket alkoholer. Ja, kanske. Spännande, det är inte ett märke som jag är superbekant med, men väldigt roligt. Som sagt, alla de här grejerna är ju väldigt lyxiga. Liten tabb att de har tagit en för stor produkt, den liksom böjs ju ut lite här. But it is what it is. Lucka nummer 3 tar vi. Och i lucka nummer 3, vilken shit. Sorry Emma, den här får du slänga i papperskorgen. Det här är Witch Hazel och Rose Water Toner ifrån Mario Badescu. Och det är deras, det är antioxidanter då säger den och den ger en balanserad och glow lyster grejer. Jag tycker ingen människa borde ha witch hazel på sin hud. Det är väldigt strippande, väldigt uttorkande. Och jag tycker inte om Mario Badescu som ett märke. Men man kan inte älska allting i en kalender. Men jag förstår inte hur Mario Badescu fortfarande får vara ett så populärt märke. Because they suck. Oj, försiktigt med lappen hörni. Lucka nummer 4. Vart är du? Där är nummer 5. 4, 4, 4, 4, 4. Nej. Där, 14, nej. Åh gud, jag är blind, där 4. Under nummer 5. I lucka nummer 4 så är det ifrån Aromatherapy. Så har vi fått deras Forest Therapy Bath and Shower Oil. Jag tänker inte öppna och dofta på saker och sånt eftersom det här är inte mina grejer. Jag hoppas att ni har förståelse för det. Men jag känner den här lukten, den här luktar verkligen som en skog. Hela den här liksom, det blir väldigt så med essential oils produkter liksom. Jag ska se vad det står. Det står då att det är en shower oil då, eller man kan ha det i badet. Den har bland annat pink pepper och juniper berry. Jag vet inte riktigt vad juniper berry är för
något på svenska. Den har en woody och green canopy, alltså doft som trevligt. Supertrevligt, lite i den snålaste laget eftersom det är en så dyr kalender, tycker jag då. Lucka nummer 5, oh! Där har vi en Velvet Matte Lip Pencil ifrån NARS. Det här måste vi definitivt försiktigt öppna kartongen och se vilken färg vi har fått. Red of course, matchar lite det jag har på mig idag. Om ni undrar vad jag har på mig idag, var la jag den? Nej, jag hade den här nyss, men det är i alla fall ett liquid lipstick ifrån By Terry. Men det här är alltså färgen Dragon Girl. Spännande, kul när NARS är så roligt märke tycker jag. Ska vi se här, jag ska försiktigt, vanligtvis så är jag inte så försiktig med mina grejer. Kom igen kartongen, Emma kan inte få en bucklig kartong. Det är inte så vi jobbar här. Ja, okej, okay. Så. Oh. Hon har varit så snäll och lånat ut sin kalender. Oh. Lucka nummer 5 var alltså det. Snälla, bråka inte med mig nu. Lucka nummer 6. Jag ska inte tappa något i den här videon, ni vet ju hur det brukar gå. Åh, kul! Det här är från Dermalogica och det är en av mina favoritprodukter från Dermalogica. Det är deras pre-cleanse och det är ändå 30 ml. Det är ändå generöst, de oftast tyvärr, Dermalogica är med ganska mycket i kalendrar men de är oftast inte så stora prover. Men det här är ändå schysst storlek även om den känns liten. Det är i alla fall deras pre-cleanse och det är alltså en första stegs rengöring. Det står dock att det ska vara något annat i den här. Det står att det ska vara deras Noble Island Body Lotion och Shower Gel. Ah, men kolla här. Nu spoilar vi. Det här är lucka nummer 13. Nu ska vi se, jag ska se om det är lucka nummer 6. Nej, men kolla. Här är samma. Vi har fått ett kort nummer 13 i båda luckorna. Inte så kul. Det får de minus på. För det här är som sagt en väldigt, väldigt dyr kalender. Det här var också en sån här lite rätt fel mistake hur stor den är. Inte så bra, men det är en väldigt, väldigt fin kalender. Men jättekul med Dermalogica, absolutely love it. Lucka nummer 7. I lucka nummer 7 så har vi en parfym, då kommer Emma dö. Det är hennes grej, åh jävlar vad vacker. Jag kan tyvärr inte känna någonting, men det är i alla fall Dear Polly från Wilhelm Parfumere. Nu kommer Emma döda mig igen för uttalet. Det är en, den har noter av black te, bergamott och musk. Den här kommer hon gilla och den är exklusiv till Liberty, det kommer hon definitivt älska. Hon är besatt av parfymer, gud vad roligt. Jag tror inte att jag kanske hade gillat den nödvändigtvis, jag tror att den där kommer vara lite för kryddig för mig. Jag får dofta på den när Emma har öppnat den. Lucka nummer 8, och i lucka nummer 8 så är det en hand och body wash ifrån Bamford. Inte heller ett märke som jag är bekant med. Jag är inte så lyxig av mig i vardagen, undrar om jag kan tjuvsnifa lite. Den här är nog inte plomberad. Den där kommer hon också gilla. I don't like it. Den luktar väldigt kryddigt. Lavender, pepparmint och egyptisk geranim. Jag vet inte hur man uttalar det. Men ja. Hittills så måste jag säga att jag tycker att den är lite snål med tanke på vilken extrem peng det här är som den här kostar. Lucka nummer 9. Så är det en... hon kommer dö! Ifrån Herbivore har vi fått deras Prism 20% AHA och 5% BHA. Den här har jag i full storlek. Herbivore är ett jättetrevligt märke. De har mycket exfolierande produkter och Emma fick nyligen utav mig faktiskt, bara för någon vecka sedan här, ett serum ifrån Herbivore som jag har fått i en utav kalendrarna, som jag redan hade i full storlek. Den var också, oj nu är mitt hår överallt, den behöver hon inte få på köpet. Och den älskar hon att få testa, så hon kommer bli jätteglad över den. Och Herbivore är ett jättetrevligt märke. Jag brukar köpa mina Herbivore grejer på Look Fantastic. Men det är ju klart att de finns på fler ställen såklart, jag bara inte tänkt på det på det sättet. 10. Här är luckan. De har haft det lite svårt tror jag i produktionen, för här står det nummer 3 på lucka nummer 10. Och det är då den där Mario Badescu som vi pratade om. Så antingen har de fått slut på lappar eller vad man ska säga. Det här är ett lipserum full size ifrån QMS Medic Cosmetics. Det är en lip line corrector. Och nu kommer jag snart nu, så jag tror att det är alla de här små Det är i alla fall ett lätt serum som är formulerat för att återfukta och plumpa läpparna för att ge ett youthful appearance. Superspännande. Värdelös lapp hörni. Det där kommer hon bli tokig över tror jag. Inte okej. En så här dyr kalender ska liksom inte ha några fel. Lucka nummer 11.
I lucka nummer 11, oh den här har jag fått i en annan box. Det här är Malin.Guetz, deras Meadow Foam Oil Balm. Så det här är alltså ett oil balm som är till för både ansikte, hår och kroppen. Och den har jättemycket olika oljor i sig, 17 stycken står det här. Man kan använda den som after sun, primer, handkräm, makeup remover, face mask, om man har torra läppar, torra fläckar etc. Super multifunktionell produkt. Spännande. Jag gillar multifunktionella produkter. Lucka nummer 12. I lucka nummer 12 så har vi, oh den har jag också fått i en annan kalender. Det här är Augustinus Bader, deras The Rich Cream. Och den här är 15 ml, svinpissigt dyrt märke. Det är en superlyxig superhydrator som ger en härlig boost av youthness och radiance. Full av rika plantoljor och stimulerar cellförnyelsen. Använd 2 gånger om dagen så kommer jag trolla bort dina fina linjer och rynkor. Spännande! Lucka 13. Där hade vi då de där som vi pratade om tidigare då som var på kortet. Och det här är alltså då body lotion och bath och shower gel ifrån det här märket då som heter Noble Island och det heter Fireside. Och det är en duo då som ska rengöra och återfukta huden. Den har noter av kanel och cypress. Jag vet inte vad cypress är riktigt. Jag tjuvdoftar lite på shower bomben. Åh, fy. Jag tror att de här dofterna är lite för sofistikerade för mig. I'm not as fancy. Men jag tror att Emma verkligen kommer tycka om dem och det gör mig väldigt, väldigt glad. För det är hon som har köpt den. Lucka nummer 14, vi närmar oss, vi är efter halva nu va? I lucka nummer 14 så är det från Margaret Dabs Nail och Cuticle Serum. Det är alltså ett treatment som ska hjälpa till att återfukta naglarna helt enkelt. Super nice, älskar sånt. Det är Emma med. Roligt. Nu bestämmer jag vad Emma ska tycka, men ni förstår. Jag kan inte tala för henne, jag bara gissar. Lucka nummer 15 har vi fått någonting stort. Det är en från Dr. Sebag. Så har vi fått deras Serum Repair, Hyaluronic Acid Skin Hydrating Repairing Serum. Det är alltså ett anti-aging serum. Den här är ju en kartong, jag ska bara se om jag kan se. Oj, stor kartong, liten flaska. Eller liten och liten, det är 20 ml. Men det är alltså ett Hyaluronic Acid Serum. Ja, spännande, vi ska se vad det står på lappen. Super Powered Hyaluronic Acid Serum som har vunnit många priser. Jag boostar och bla bla bla, ger massa fukt, boostar kollagenleven, går att använda som nattkräm, mask under smink, bla bla bla. Supertrevligt. Det är ett Hyaluronic Acid Serum dock, jag tror att du kommer få ett ganska liknande resultat för en ganska mycket mindre peng. Men kul nonetheless. Det här är som sagt lyx i sin absoluta spets. Lucka nummer 16. Oj oj. Där har vi ett shampoo ifrån Natural Tech. Eller linen heter det, ifrån Davines. Jag älskar Davines som ett märke, jag tycker det är jättetrevligt. Däremot måste jag säga att en så här dyr kalender, ska de skicka med shampoo, så måtte ni skicka med balsam i samma lucka. Storlekarna hittills är lite för små för vad det här är för någonting. Lite rädd för att jag inte kommer tycka att den här är värd prislappen. Eller jag kommer nog inte tycka det. Om inte de här sista luckorna nu, ja, verkligen liksom stressar upp sig. Det här är i alla fall Sol de Janeiro, deras Bam Bam Cream. Och det här är faktiskt en ganska schysst storlek. Vanligtvis brukar vi få halva den här i olika boxar och så. 50 ml, gud vad jag började snora nu, det är de här tror jag, små lapparna. Men det är i alla fall Bam Bam Creamen. Alla har nog doftat på den här vid det här laget. Det luktar som en härlig tropisk semester och återfuktar jättehärligt, verkligen. Väldigt omtyckt. Ska jag verkligen snora ner på hennes stackars kalender? I'm so sorry. Nu ska vi se. 18. I lucka nummer 18
så har vi från Decree, det är ett lyxigt märke. Från märket Decree så har vi fått deras Light Cleanse. Och det här är en glycerinbaserad morgoncleanser som också har seaweed i sig. Som ska lämna huden rengjord, mjukgjord, plumpad och återfuktad. Vi vill se hur själva förpackningen ser ut. Oh, so lax. Det ser ut som en deo. Men supersnygg verkligen. By Dr. R.J. Sternum. Cool. That's pretty cool. That's pretty cool. Och lyxigt. Nu ska vi se. 19 min vän. 19. Där. Då har vi lucka nummer 19. Oh, vi har fått något från Ren Skincare, eller Ren Skincare. Och det är deras Active 7 Eye Gel. Och Ren är ett jättetrevligt märke tycker jag. Jag tycker att det är ett nej, men det är ett bra, stabilt märke med bra grejer. Som jag oftast gillar. Och det här är en 15 ml så full size. En cooling och hydrating eye treatment. Som har bland annat ginseng i sig. Hjälper både mot att återfukta och mot puffiness och dark circles. That we like. I lucka nummer 20 så har vi, den här, tyvärr Emma, den här bara försvann. Jag vet inte vad som hände med den här luckan. Det här är Hourglass, deras Scattered Light Eyeshadow. Och jag älskar Hourglass och det gör Emma också. Det här är i färgen Smoke, jag ska bara se ut så vi får se hur den ser ut. Åh, vilken vacker färg. Det är som en brons typ, jag vill inte öppna den för det är inte mitt sätt att öppna den. Men wow, vad fin. Oj, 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 vad fin. Älskar Hourglass. Jag har precis köpt julkollektionen ifrån Hourglass och wow. Super, super fin verkligen. Jättekul och väldigt användbar färg. Lucka nummer 21. Den har vi här uppe. Det är en chipmask tror jag. Det är något som sticker ut här. Nähä. Det är från spacemasks.com. Det är alltså en interstellar relaxation. Det är en eye mask som har en lugnande jasmin doft som man har på sig i 15 minuter. Jag vet inte om jag tycker att det där är tillräckligt i en sån här kalender. Jag vill ha lyx. Lyx och full sizes. 22, där är också någonting som är för stort för att få plats i kalendern. Det här är Voteri, deras Super Seed Serum. Den har broccoliseed och peptider. Jag älskar peptider. Också för stor för kartongen. Det här är alltså en Super Seed Serum som ska återfukta, nourish och skydda känslig hud. Roligt. Den. Jag tror att Hourglass och den här, den så snor jag. Vad ska hon säga? Satan. Satan. 23. Kom ihåg att det är 25 luckor i den här ju, för det är brittiskt. What is this? Det här är från Susanne Kaufman, så har vi fått deras Herbal Way Bath. Det är alltså ett puder här i, som man häller i badet, så det blir som en bath oil. Som ska både detoxifiera och ha kamomill som lugnar. Ha bara droppa i lite, som en några teskedar. Och du får en complete relaxing bath sensation. Jag vet inte om Emma har badkar. Om jag ska vara ärlig. Jag minns inte. 24. Oh, fancy. Där har vi ett scented candle. Det är också hennes beroende nummer 2. Det, Emma får ju alla mina parfymer och alla mina doftljus. Oh, som jag inte behagar att ha kvar eller ha dubbla av eller sådär. Den här luktar magiskt. Oj vad gott den luktar, den här kan vi också sno. Alltså gud vad fint. Det luktar fantastiskt, vad stor. Jag är så himla dålig på att beskriva dofter. Det är pinsamt. Den har ros, söta rosor med black currant. Det är väl svartvinbär eller? Som en doft. Så det, ja, jag håller med, det är väldigt blommig men syrlig doft. Vilket jag verkligen tycker om. Nu ska vi komma till lucka, jag ska bara göra det fint här också, lucka 25 som är den sista luckan på den här kalendern. Som Emma så snällt har lånat ut åt mig. Och i lucka nummer 25 så verkar det vara, nej.
Okej, hon kommer gå igång på det här dock. Från Santal 33 så har vi fått en Eau de Parfum at Liberty. Det här är alltså specialgjord för den här kalendern, tror jag. 15 ml. Vi har också fått en liten necessär. Jag ska inte ta upp den. Den matchar för övrigt den här kalendern. Jag ska inte ta upp den mer så att jag inte får ner den här igen. Men det här kommer hon gå igång på. Oj, oj, oj. Jag behöver inte göra mer än att ta av locket för att jag ska känna den. Den här kommer hon tycka om. Jag är tyvärr hopplös på att... Oh, vi har kortet ju. Oh, vi har fått två kort. Nu ska vi se. Det här är en aromic. Den är inspirerad av västern i Amerikat. Den har rökig skogsdoft. Den har både spices och leather som är blandad med sweet iris och violet. I am unisex, so I appeal to everyone. Jag förstår verkligen det. Sedan har vi också fått, så står det surprise gift. Och då är det en small strawberry thief print wash bag. Det var den jag visade då. Emma, jag skulle inte bli chockad om damen har köpt den här bara för de två parfymerna som är specialgjorda för Liberty. För Liberty kalendern. Jag kan inte fråga henne för att hon har ju bara ögat den här kalendern, köpte den och sen ska hon ju öppna den i december, så hon vill inte bli påmind om vad som är i den här kalendern. Men vi får ju definitivt diskutera på julafton. Är det så att hon beställer den för parfymerna, då är det ju såklart värt det. Speciellt om man är en så parfymgalen människa som damen Emma är. Hade jag köpt den här för pengen, jag ska googla här samtidigt, som den här kostar, då hade jag blivit besviken tror jag. För det första så är det inte speciellt stora storlekar på saker. Bara saker som typ, vad ska vi se här, Barry Bodesco liksom. Det här kostar inte många ören. Och jag förstår att det är väldigt många som kanske tycker att det är roligt och intressant etc. Men det är inte så... Nej, jag tycker inte att det är stora nog. Den här är alltså värd... Okej, den var faktiskt inte så dyr som jag trodde, jag tar tillbaka allt. Den här är värd över 789 pund. Alltså över 8000 kronor, gott och väl. Och den kostar bara 215 pund, så 2,8 kanske, 2800, jag har inte exakt matten. Punden är på nästan 12 kronor styck, då kan ni ju räkna. Jättevacker kalender. Tack Emma, när du väl får titta på den här videon. Hon tittar ju då efter jul kan jag tänka mig. Att du ville låna ut den här till mig. Jag är jättetacksam över det. Jag hoppas att ni tyckte att det var okej att jag gjorde på det här lilla viset. Fantastiskt vacker kalender. Bilda gärna er egen åsikt. Hade ni betalat närmare 3000 kronor för den här? Kanske. Fick vi inget smink, bara hourglass. Inte ens en mascara fick vi. Så är det. Bilda din egen åsikt. Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i nästa video. Hejdå!